Si säger lovat henne bara att se till att ni gifter er och blir lyckliga. Inte ens det här har jag lyckats med. Vad skulle hon tänka om såg mig? Hon skulle säga att du är världens bästa pappa. Det går ju bra det här. Ja, varför skulle det inte gå bra? Är det Calvin Klein? Nej. Det heter inte Calvin Klein, det heter Calvin Klein. Vet du, Nazli? Förlåt, Sara, men... jag alltid gillar dig. Ända som du var så här liten. Och nu plötsligt så står du här som en attraktiv kvinna. Det blir faktiskt bara vackrare och vackrare för varje dag. Som en persisk matta. Som bara blir bättre och bättre med åren. Men hallå, kan jag få jobba i fred? Har du haft någon kille förresten? Ja, det är klart att jag har. Men har du legat med dem eller har du bara hånglat? Det är min sak. Men det är slut med det nu, eller hur? Det bestämmer väl inte du? Jo, om vi två ska få ihop det. Men hallå, jag får väl knulla vem fan jag vill. Nej, nej. Öppna. Men öppna. Vadå? Är den för dyr för dig? Va? Du gillar den inte. Vill du ha lite? Nej, tack. Kom igen. En liten kan du väl ta? Jag ska inte skvallra för Abbas, jag lovar. Jag tycker inte om whisky. Blanda med cola. Så blir allting gott. Den här. Du jobbar bra idag. Kom igen, en liten portal. Nej tack, det är bra. Jag vill inte ha mig. Du får ta en taxi hem sen, jag betalar. Allvarligt talat, Nazli. Vad känner du för mig? Allvarligt. Ingenting särskilt. Ja, men kom igen, du vet ju själv att du ljuger. Hamid, jag vill bara jobba hos dig. Tills jag hittar ett bättre jobb. Det är allt. Enligt våra traditioner står kusiners bröllop skrivet i himlen. Det var inte så jäkla pinsam, kussen. Jag ska i alla fall be Abbas om att få gifta mig med det. Varför ska du fråga pappa för? Fråga mig så får du svar direkt. Glöm det. Så du skiter i släkten och traditionen? Japp. Fan, skärp till den, Nazli. Så får du en familj med ungar och hela balletten. Alltså jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Det finns ju många tjejer i hela släkten skulle göra vad som helst för att jag skulle gifta mig med dem. Det vet du. Fine, då slipper jag. Ja, men... av alla tjejer i hela släkten så tycker jag att du är vackrast och finast. Du är sexigast. Du är fri liksom. Jag tycker faktiskt det. Synd. Varför då? Därför att jag skiter i vad du tycker om mig. Jag blir så tänd när du är så här kaxig, vet du det? Det är någonting... Du är inte riktigt klok som tror att du har en sån som dig. Va? Vem är inte klok? Är det du eller jag som inte är klok? Va? Du. Det är jag som inte är klok. Okej, nu förstår jag. Jag är inte klok. Jag har min egen Merca parkerad här utanför. Min egna butik. Jag har ett fett bankkonto. Jag har massor av vänner. Du säger att jag inte är klok! Ja. Ta en 3 och ta 2 förresten. Men stick och lev på din farsas susbidrag då för fan. Som om din farsa lever så jäkla mycket bättre då. Ja, det gör han. Han är fan egen företagare. Städare heter det på ren svenska. Okej. Han är städare, men han har fan ett jobb. Till skillnad från din farsa som går omkring här med näsan i vädret och kallar sig för skådespelare. Han lever baklänges. Ett ord till om min pappa så slår jag sönder din fula näsa. Du är en skam för hela din släkt, fattar du? Till och med din korkade farsa, vet du. Springer omkring som en billig raggarhora. Vad håller du på med? Du kanske vet vad vi kallar dig också. AA, släktens apa i en manikostym. Vill att jag ska berätta för dig hur det ligger till, va? Vill du det? Vänta. Vänta, säger jag! Nu ska du lyssna! Det är så här det ligger till. Din farsa kommer hem till mig och till min farsa. Går ner på sina knä. Och sen så slickar han oss i arslet. Och han säger, Hamid, snälla. Ta hand om min dotter. Gör en kvinna av henne. Fattar du? Han slickar oss i arslet och ber med det. Det är så det ligger till. Och du fattar ingenting. Okej, förlåt. Jag blir arg. Förlåt Nazli. Nazli, förlåt. Men vänta, gå inte. Men gå inte! Ska du bli rika tjurskallar när vi gifter oss? Jag fattar inte, vad fan du håller på med? Det kommer ju bli du och jag ändå. Lugna dig för fan! Sluta! Lugn. Jag ville bara visa hur mycket jag tycker om dig, fattar du inte det? Va? Kom igen, kom. En liten kyss på dig, kom igen. Va? Lägg av. Kom. Slut! Du! Sluta! Släpp! Ta det lugnt! Ta det lugnt! Kom igen! Kom igen! Fan! Och du bara... Då vill du bara visa att jag tycker om det. Vad fan, fattar du inte det? Lugnt! Nazli, för fan! Sluta! Nazli, sluta! Gå inte! Jag måste berätta det för pappa. Pappa, det går ju inte. Dotter vet ju hur han är. Tänk om han ställer in ditt bröllop. Han kan ju få till hjärtattack. Men vad ska vi göra alltså? Om det verkligen är som du säger så måste vi berätta för pappa. Verkligen. Jag tror jag sitter här och ljuger. Nej, förlåt. Det var inte så jag menade. Förlåt. Du, Nazli. Det var mitt fel. Men... För att jag hade den där korta tröjan, tror du? Såklart det inte var ditt fel. Jo. Jag kommer inte bjuda det där svinet på bröllopet. Hör du det, Nazli? Han kommer inte sätta sin fot i det här huset mer. Hur länge ska den här husarresten hålla på då? Det är upp till dig, Nazli. Pappa. Gå tillbaka till jobbet. För min skull. För min och mammas skull, Nazli. Jag har ju förklarat. Vi kom ju inte överens helt enkelt. Pappa. Pappa, lyssnar du? Jag har fortfarande en smula heder kvar. Folk tänker med ögonen. Hur ska jag kunna lyfta upp ansiktet inför släkt och vänner om de ser dig springa med de där typerna? Du kan låsa in mig! Över min döda kropp att du går ut med sådana slåter! Jag känner inte dem, det är mina vänner! Vänner? Ja! Du har inte med att göra med vilka jag umgås med, jag är faktiskt 18 år! Som lärde själv också! Nej, jag lånade bara. Du ska få tillbaka det. Det blir av dig som du håller på. Något som du säkert inte kommer tycka om. Men det är jag. Tänker du släppa ut mig någon gång? Du är inte riktigt klok i huvudet! Du med inte tentonen! Slå mig då, gör det. Det är väl som man behandlar kvinnor i Iran. Ja, för det var det slut på det här tjafset. De kan tuta tills materiet tar det slut. Försvinn härifrån! Du kan stå där tills du ruttnar. Kör!